Tjena allihop, jag heter Frankie och idag ska vi prata lite grann om Wipeout 2048 till PlayStation Vita. Wipeout-serien har ju länge varit nästan synonym med PlayStation och den har funnits länge och inte direkt någon nyhet för de flesta, men jag skulle ändå vilja säga att det här är nog faktiskt en av de bästa versionerna hittills. Särskilt nu eftersom det alldeles i dagarna släpptes nya DLC-pack till det här spelet. Vilket består av alla banor ifrån PlayStation 3-spelet Wipeout HD och dess expansion Fury. Med den lilla bonusen att om man äger just HD eller Fury till PlayStation 3 så får man DLC-packet till 2048 gratis. Och det är crossplay som man kan spela med spelare som spelar just på PS3-versionen även med sin Vita över nätet, vilket är coolt. Det största problemet med det här spelet har alltid varit att det har väldigt långa laddningstider, även om det har blivit bättre med patchar. Men som sagt, har man spelat Wipeout så vet man precis vad det hela går ut på. Det är bara att köra snabbt med olika snabba svävare. Jag har kört en del i alla fall, men nu börjar det bli lite svårt. Jag har aldrig påstått att jag är någon särskilt bra Wipeout-spelare. Jag har nog inte riktigt reflexerna som krävs för det. Och här har de också lagt till lite grejer som jag inte riktigt har sett förut. Men det kanske har hänt att det fanns med i Fury-paketet till Wipeout HD som jag inte har. Nämligen att istället för att bara komma först eller få en bra tid så gäller det att förstöra så många motståndare som möjligt med de olika vapnen. Och det är jag har lite svårt med kontrollerna ibland med detta. Det går helt enkelt lite för fort för min del. Ja, så det är väl det som är problemet. Men som sagt, vi får gå in någonstans här i början och så får vi titta lite närmare på hur det ser ut. Varje bana kan man få antingen pass eller elite pass på. Och givetvis så får man poäng som man kan låsa upp nya skepp för och så vidare. Och man får mer om man får elite pass och det är givetvis också troféer inblandade. Nu ska vi se. Som sagt, laddningstiderna har varit ett av de största problemen med det här spelet. Men det är väldigt, väldigt förbättrat sedan ett par patcher tillbaka. Det är sagt, den tickar upp procenten där uppe i hörnet väldigt, väldigt långsamt. Skillnaden är väl att den startar innan den har kommit upp till 100. I alla fall gör den det på vissa banor. Det är lite olika. Det kanske är mest på HD-banorna. Ja, precis. Ni ser. Det här är ett av de stora problemen med det här spelet. Men när man väl är inne, vilket ni kommer att få se nu, så flyter det på väldigt bra. Och här har vi helt enkelt bara lite förklarar vad det hela är och hur det går ut på. Och jag måste säga, det här är skitsnyggt, ärligt talat. Det här var det spelet som först fick mig att verkligen bli riktigt, riktigt imponerad av vad Vitan klarar av rent grafikprestandamässigt. Allting som ni ser just nu är spelgrafik. Det här är inte någonting förrenderat. Det är inte full 60 frames i sekunden, 60 bilder i sekunden i det här spelet, utan jag har hört att det ska snarare rulla på i 30. Men det funkar. Jag vet inte om det är någonting. Jag brukar annars vara känslig för det när det gäller särskilt racingspel. Men jag tycker faktiskt inte att det gör någonting i det här spelet. Om det kan bero på att det är en mindre skärm. Det kan mycket väl ha med det att göra. Nu ska jag visa hur fruktansvärt kass jag är på det här. Speciellt nu när jag spelar genom min iPhone. Men som sagt, det är ett väldigt... Ni alla som har spelat Wipeout förut kommer att känna igen sig. Och speciellt om man har spelat Wipeout HD. Eftersom om man nu äger Wipeout HD så finns även alla de banorna som en separat kampanj att spela igenom. Oh, crap.
Men som sagt, jag tycker faktiskt att det här spelet är betydligt snyggare än vad Wipeout HD är. Och det gäller även på de banorna från Wipeout HD. Det har förmodligen bara med skärmen att göra i det fallet. Men jag tror att de har ändrat, för att, även om texturen är lite suddigare. Men det är någonting med färgbalansen, det är någonting sånt. Det här är definitivt ett av de absolut snyggaste spelen i 3D på Vitan. Och det är ruggigt imponerande, verkligen. Det var faktiskt relativt bra, men å andra sidan så kör jag faktiskt en av de allra första racen också nu. Så jag har inte särskilt höga hastigheter och motståndet är inte särskilt hårt. Det finns givetvis också online multiplayer, och som jag nämnde så kan man spela online multiplayer även mot folk som sitter på PS3. Vilket är en väldigt fin bonus, eftersom det ökar antalet potentiella med- eller motspelare ganska så enormt. Men som sagt, det här är också ett sånt där spel om man verkligen vill imponera på sina kompisar. Då är det här ett spel att visa dem. För i alla fall, jag har aldrig varit med om en liknande upplevelse när det gäller racing på en portabel maskin. Det är helt sanslöst, verkligen. Och för er som känner till zonebanorna, där det inte finns några motståndare alls. Och man kan inte gasa, utan det gasar automatiskt. Man kan inte bromsa, utan det går helt enkelt ut på att köra. Och det går snabbare och snabbare helt enkelt. Det går ut att köra tills man krockar helt enkelt. De banorna är ruskigt läckra. Jag måste faktiskt nästan visa en av dem. Bara för att se. Det är ju precis samma sak som alla de andra banorna. Men det är just hela det här filtret de har på och effekterna i bakgrunden. Det är så snyggt. Jag har svårt att förklara hur snyggt det är helt enkelt. Ni får helt enkelt se själva. Here we go. Ja, som ni ser. Inte så mycket till texturer, utan det är snarare en helt annan stil på det här. Och här går det bara ut på att köra ända tills du inte klarar längre. Till slut så går det så fort att du inte hinner styra. Du kör in i väggar, du tappar energi och till slut så sprängs man. Och det gäller helt enkelt bara att köra så länge man kan. Och hela tiden så pulserar banan i takt med musiken. Allting ändrar färg. Och alltså det här är... Det är så läckert. Det är så läckert. Vad är då för nackdelar med det här spelet? Ja, det är inte så många. För min del är den största och enda stora riktiga nackdelen är att... För mig är det faktiskt lite för svårt. Som sagt, det ser inte så svårt ut just nu, men nu kör jag på några av de absolut tidigaste banorna. Och det har de gjort bättre i den här versionen än i många andra, att det är en mycket lugnare svårighetsgrad i början av spelet. Det rampas upp ganska så rejält längre fram däremot. Och där jag är nu på den tredje gruppen, så att säga, av uppdrag i kampanjen, så är det riktigt, riktigt, riktigt svårt. Och det handlar ju om reflexer väldigt mycket. Det handlar om att nöta in banorna så att man kan dem. Det gäller att kunna kontrollerna perfekt. Och jag tror att jag kanske har past my prime lite när det gäller detta. Men det betyder inte att jag inte tycker att det är ett kul spel, för det är det. Det är riktigt, riktigt bra. Om man gillar ett rent racingspel, men även med lite vapen inlagda här och där. Ja, nu börjar jag klanta mig lite här redan. Men det är väl ingen idé att ni sitter och tittar på mig, utan jag avslutar bara med att säga att det här är en väldigt, väldigt hög rekommendation om man gillar racingspel i allmänhet, men särskilt kanske om man då gillar Wipeout-serien, för det här är i mitt tycke
det bästa Wipeout-spelet hittills. Och det är ett fruktansvärt imponerande Vita-spel.